Fysisk aktivitet, hälsa, hållbarhet, träning. Vem ska träna? Vem kan träna? Och hur ska man träna? Jag heter Jesper Asa, jag är läkare och grundare av Träning på recept. Träning på recept, jag digitala, diagnosanpassade tränings- och rehabiliteringsprogram. Vi har träning i förebyggande syfte samt för personer med kroniska sjukdomar. Vi gör det möjligt via vår digitala plattform, möjligt för alla att träna tillsammans med läkare och fysioterapeuter på ett tryggt, säkert och effektivt sätt. Vår vision är att alla, oavsett ålder, var man bor, aktuellt hälsotillstånd, ska få den träningen de behöver för att maximera sin hälsa. Så vem kan träna? Alla kan. Och hur? Kontakta oss.